Ja, bra jobb där. Då har vi Sander Wall där som, ja, fast ändå har bra försvar där. Anders Sved, Kostarinski. Oj, oj, oj. Ja, där ser man. Det går att skjuta. Mycket trafik, mycket trafik. Och manövrat. Pansare. Oj, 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 oj. Det var lite tydligt. Men icke för ty så har vi helt till skott där. Oh, den studsade. Lurigt där förbi mål. Eller tar på målvakten Selin där. Ja, ett bra tryck här, Leksand. Oj, ja, det är vackert. Mycket vackert. Mycket vackert. Liknar lite grann. Det var Lagerberg som trapp. Oj, ja, studsade där nära att den skulle komma över där. Men fortfarande kvar. Det är Milner där. Westberg igen. Ja, finpassat. Kommer rakt in och hittar öppet mål där. Och där har vi ställningen 2-2. Och nu är ett mål där i powerplayet. Vinner man Puck också. Ja, bra gjort. Och där sitter den ytterligare mål där. Man har alltså gjort två stycken mål i powerplay med